drömt om sedan jag första gången tog ett svärd i min hand. Jag gav upp alla anspråk på det slott jag skulle ha ärvt. Och flickan jag skulle äkta gifte sig istället med min kusin. För jag behövde varken landområden eller söner. Eftersom mitt liv skulle levas för riket. Sir Gerald Hightower själv tog emot mina löften att till varje pris skydda kungen. Att ge mitt blod för hans. Det här blir kanon.
Mm-hmm.